Hur många fler procent känner sig stressade i Sverige än i Danmark? Avrunda till hela procent. Och här har vi då eh, sambandet skillnad. Delat med det vi jämför med. Sådär Så det vi ska ta reda på det är då skillnaden i procent mellan hur, de, hur många som kände sig stressade i Sverige än i Danmark. Och det är procenten vi ska titta på. 43% procent Sverige, 22% procent danskarna. Skillnaden mellan tju, eh, 22 och 43% hade vi ju räknat ut. Det var 21. Och det vi jämför med, det är Danmark. Och deras procentsal var 22. Så 21, 20 andra delar. Och så ska vi bara räkna ut vad det här blir då 21 Delat med 22 Och det här blir då 0,9545 Jag ska avrunda till hela procent så är det andra decimalen jag ska titta på och avrunda Och så ser jag på den tredje decimalen den fyra så femman behålls Så det här är ungefär lika med 0,95 Alltså 95% procent. Så svar 95 procent.